sa den korta stunden. Var du ut och gick med hunden? Det går jag inte på. Någon har sagt att en vit liten lögn kan accepteras då och då. Du tycks tro att det där kan du lita dig på. Är det så? Det du sa var en vit liten lögn har hittat hela vägen hit. Visst var lögnen en lögn, men inte liten och vit. Söndag kväll, då står du här och är så ångerfull. Räknar med att jag är den som pratar slätt om kull. Fast du klär dig fin kostymen, lydet råd, den där parfymen borde du bedra ut. Någon